Multiplikation med stora tal kan ibland vara ganska enkelt om man bara har en bra strategi. Jag ska visa nu hur man kan göra. Vi ska ta ett väldigt lätt exempel först. Och då tar vi 10 gånger 100. Och 10 gånger 100, det vet ni ju, det är 1000. Och om vi nu skulle använda den här strategin som jag snart ska gå in på, då är det egentligen så att om man har ett heltal som slutar på nolla, då kan man tänka bort nollan när man multiplicerar från början. Så man kan bara liksom räkna med ettan där. Och samma sak där, bara räkna med ettan. Då har vi 1 gånger 1, det är ju 1. Men eftersom vi hade 1, 2, 3 nollor som vi inte har räknat med, då lägger vi på den där på slutet. Så blir det 1000. Där råkade det bli en liten punkt däremellan, det var inte meningen. Så bli inte förvirrad av den. Om vi tar och skriver så här då. 30 gånger 200. Då kan vi tänka på samma sätt, för vi har 2 stycken heltal här där vi har nollor efter. Då tänker vi bara 3 gånger 2. Och 3 gånger 2 är ju 6. Och eftersom det är 3 stycken nollor som vi inte har räknat med, så måste vi också lägga på de här på slutet. Då har vi 6000 i svaret. Vi ska ta en lite svårare. Jag skriver så här, 27 gånger, nej, 2700 ska vi ta. Gånger 60. Den här kan ju se svår ut kanske, men den behöver inte heller vara så svår. Här kan vi göra likadant. Vi tänker bort de där nollorna, så vi tänker bara 27 gånger 6. En del som är duktig i huvudräkning kanske räknar den i huvudet, men här kan man ju faktiskt göra en uppställning. Men strunta i nollorna så länge. Så då skulle det kunna se ut så här då. 27 gånger 6. Så vi tar bara bort nollorna och så räknar vi med de andra siffrorna. 6 gånger 7 är 42. Och 6 gånger 2 är 12. Och då lägger vi på de här 4 där på minussiffran, så har vi 16. Alltså 162. Så om vi då vet att 27 gånger 6 är 162, kan vi skriva det här. Men hur många nollor var det? Jo, det var 1, 2, 3 som vi inte hade räknat med. Lägger vi på dem sen. Och då har vi svaret 162 000.